Tänk vad skönt att bara ligga kvar i sängen en söndag morgon och titta på en bra film. Christian, finns det någonting bra med smart-tv som passar vid ett sånt här tillfälle? Absolut, kolla här. Du har bland annat tv-applikationer som du kan ladda ner till din tv, precis som du gör på din smartphone. Sen så har du även förinstallerade tjänster som du kan komma åt. Bland annat hyra film, då play-tjänster där du kan titta på tv-program precis när du själv bestämmer. Och sen kan du lyssna på musik och även kolla sport, fotboll och hockey och sådana här häftiga grejer. Men hur gör jag då för att hyra film till exempel? Ja, men det kan jag visa dig. Så här ser alltså den inbyggda videobutiken ut. Det du gör är att du hittar en film som passar, väljer den och trycker OK på hyr. Och svårare än så är det ju inte. Hur pass nya är de då? De är precis lika nya som i din lokala videobutik. När de dyker upp där så dyker de även upp i din tv. Så det är jättebra. Och det bästa är ju faktiskt att du slipper gå till din butik och hyra dem. Sen har du självklart möjligheten att välja de här olika play-tjänsterna. Och det innebär att du bestämmer över ditt eget tv-tittande. Så hittar du någon tv-serie så kan du välja ett avsnitt ifrån den och titta på det precis när du själv vill. Så du styrs ju inte av tv-tablåerna och det är ju jättebra. Sen kan du ju välja sport också bland annat. Där har du ju fotboll, hockey, golf och andra saker beroende på vad du nu är intresserad av. Och allting är bara genom fjärrkontrollen rakt in i tvn.